jag tuffare. Det kommer han. Det är jag, bra. Ja, Anders. Det är 89:e minuten. Det står 3-2 till oss fortfarande. Ja, hur går det att se då? Hur går det att se? Romar, har det lugnt nu? 4-1 i byte, vad härligt. Ja, spänningen är olidlig. Lugn Jessica, lugn Jessica! Nu vill jag inte prata med dig mer. Siffra 277. Här på första med Maria, kom igen! Varsin nu! Där tar du! Ja! Härligt Fia! Vänta nu! Vänta Fia! Jag tycker du själv gör den. Du själv! Nu meddelar också kioskpersonalen att allt godis i kiosken för halva priset. Upp med bollen igen! Ha det lugnt! Ha det lugnt! Bra! Har du ingen pipa, Inge? Ja! Vad är det?